Du tror att ni var vilsna när ni föstes in i fabriken. Men vänta bara tills de föser ut det. En sak kan jag säga direkt. Ingen jävel har fantiserat ihop mig. Jag är ingen lösbruten personlighet. Jag är i allra högsta grad ett sammanhållet subjekt. Jag orkar inte det här just nu. Jag får egentligen inte anstränga mig. Jag är deprimerad. Jag var här förut. Men sen var jag iväg och gjorde en del fasansfulla upptäckter om den där vätskan ni inte ska surpla i er. Den innehåller falsk information. Jävlar! Det här är ju precis som i en typisk mardröm innan en revypremiär när allt går fel. Man har glömt replikerna! Dina textskyltar behövs ej, vi hör dig.